I höstas var Leksand på väg att braka ur allsvenskan, kändes det som. Man låg väldigt illa till, det försvann en sportchef, det försvann en tränare, det var kris i Leksand och det såg riktigt mörkt ut. Nu befinner sig plötsligt Leksand bara 2 matcher härifrån SHL. Helt osannolikt egentligen, men vilken vändning, vilken mirakelvändning det har varit. Och det kan faktiskt gå hela vägen. Jo då, det är sant. Här ska ni få 5 anledningar till att Leksand faktiskt kan spela i SHL redan nästa säsong. Bäst när det gäller. I höstas, som sagt, Leksand riktigt usla, men det som händer på hösten har egentligen ingen som helst betydelse nu när det verkligen gäller. Och då har Leksand prickat på formen perfekt. Hur man vinner den sista matchen mot Mora. En match mot värsta rivalen på hemmaplanen, fullsatt arena med alla de förväntningarna. Dessutom tvungna att ösa in mål. Och man gör det. Man hittar en förmåga att steppa upp när det gäller som mest. Det i sig är det viktigaste av allt i det här läget på säsongen. Att vara bäst när det gäller, och där Leksand visat att man kan vara. Perra Jonsson. Vilken coach han är. Säg vad man vill om Per-Erik Jonsson, men han kan verkligen hitta förmågan att få lag att trivas och må bra tillsammans. Och att verkligen tillsammans driva vidare mot samma mål. Låter väldigt enkelt, men det är bara att titta sig omkring hur svårt det faktiskt är. Många lag som havererar. Per-Erik Jonsson har bra uppbackning av sina assisterande tränare. Han har verkligen hittat en förmåga att få detta pressade Leksand att gilla det här läget. Han är en stor anledning till att Leksand befinner sig där man gör nu. Och han har ju varit med och vunnit mycket tidigare. SM-guld bland annat, så att han vet precis vad som väntar, han vet precis vad som krävs för att klara de här 2 sista stegen. Så det är säsongens absolut bästa värvning i Allsvenskan, och den bästa värvningen Leksand har gjort på bra länge, får vi nog säga, Per-Erik Jonsson. Publiken, ja, jag vet inte om man har sagt nog om hur fantastisk Leksands publik är. Alltid där, hur illa det än går, så är de trogna på ståplats och hejar fram laget. Och på bortaplan finns det väl knappt något lag i svensk hockey som har sånt stöd som Leksand har. Jobbigt kanske ibland när det går riktigt tungt, men samtidigt den kärleken Leksands spelare får från sina supportrar betyder naturligtvis oerhört mycket. Pratas om den 6:e spelaren. Leksand har med den 6:e spelaren hela tiden. Och speciellt nu, de biljetterna som säljs i de här sista matcherna kommer naturligtvis gå åt hur lätt som helst. Och det trycket som kommer vara, det stödet de kommer få, kommer vara oerhört värdefullt i de kommande matcherna. Så publiken är verkligen en stor fördel för Leksand. Farten. Jag tycker väldigt mycket om att se Leksand ta fart från egen zon, och när man gör det tillsammans. Snabba, korta pass. Inte, som det ibland kan bli, lite för komplicerat om man hittar lite konstiga vägar. Utan när det är rakt och snabbt och samlade anfall, så har Leksand en bra speed. En bra sammanhållning. Ett otroligt svårbemästrat lag. Och det här var ju väldigt tydligt mot Mora i sista matchen. Att när Leksand anföll på bred front tillsammans, gjorde det enkelt för sig i spelet från egen zon, genom mittzonen, in i anfallszonen, är de oerhört svårstoppade. Så det finns en speed i detta Leksand som kommer bli svårt att hantera för motståndarna framöver. Profilerna. Det finns ju en del spelare som verkligen är extra häftiga att titta på i det här Leksand. Jag tänker på en som Jonas Frögren till exempel, som varit med så länge och är så otroligt värdefull just nu med sin erfarenhet och rutin. Han stressar inte upp sig i första taget. Sen är det häftigt att se alla unga talanger som nu verkligen kliver in och tar för sig. Man behöver inte känna någon ängslan när man är en ung spelare i Leksand, med den uppbackningen av Frögren och ledarna och de andra. Unga talanger som verkligen kryddar det här laget finns. Och sen har vi de här som har blivit ratade av andra lag. Bankar på porten kanske till SHL, eller försökt att etablera sig som stjärna i andra allsvenska lag utan att riktigt få chansen. Landat i Leksand, fått ännu en chans där. Se som Viktor Amnér till exempel. Vad betydelsefull han har varit för detta Leksand. Och det finns flera sådana som var och en för sig har massor att bevisa och känner att de verkligen vill visa att titta vad bra vi är. Och så har flera sådana i ett och samma lag. Då blir det bra, och det har Leksand.